Sverige har gått rykte efter Libyeninsatsen och det handlar ju väldigt mycket om att det svenska försvaret både ska klara att försvara det svenska territoriet men också kunna samverka med andra för att skapa säkerhet i andra delar av världen. Och det är klart att NATO är en väldigt viktig operatör med vilken vi redan har omfattande erfarenhet av utbyte med, och det är det bland annat jag ska prata om. Vad tänker du lyfta fram? Ja, vikten av att vi just förstår att kunna jobba integrerat med varandra. Att vi förstår att den moderna säkerheten bygger man tillsammans med andra. Och att säkerhet också inte bara handlar om säkerhet över det egna territoriet. Utan att också möta diffusa hot som kan komma från andra delar av världen. Genom att motarbeta dem, genom att möjliggöra en bättre utveckling, så skapar vi också större säkerhet för oss själva. Samtidigt poängterar Reinfeldt att Sverige inte är på väg mot att bli en fullvärdig medlem i NATO. Ja, i Sverige har vi ju fattat beslut om att inte bli medlem, och då är det som erbjuds ett partnerskap som ju rör en lång rad länder, Finland till exempel, som inte heller är medlemmar. Och det tycker jag är det moderna sättet.